Vad fan så lätt? Gör det en smäll här borta? Jag hör ingenting. Är det någon här? Du är säker? Ja. Om du är en demon, vill du att vi ska hjälpa dig? Oh shit! Larka bättre! Då är det dags för säsong 2 spökjakt. Mm. En Sverige-turné. Ni kanske har besökt de här ställena tidigare. Ni kanske vill besöka dem och har möjligheten att besöka dem. Ni kanske har hört historierna, sägnerna och mystiken kring de här ställena. Jocke, Jonna och teamet är tillbaka för att än en gång ge sig ut på jakt efter det paranormala. Oh! Holy fuck! För helvete, något som rör sig där uppe. Förra säsongen gav de sig ut i Europa. Han är jättearg. Det här är sinnessjukt. Oh my god, vad fan har jag gett mig in? Men nu har de siktet inställt på Sverige. Och därmed några av världens mest hemsökta platser. Man får inte glömma att här i vårt land finns några av de mest hemsökta platserna i världen. Vi har Borgvattnets prästgård. Och vi har Frammegården. Oh, nej, alltså det här var fett läskigt alltså. Det är någon som skriker på hjälp. Hon skriker. Åh, jävlar! Vad i helvete var det? Även denna gång har Jocke och Jonna samlat ihop sitt rutinerade team. Daniel, entreprenör och delägare i Jocke och Jonna AB. Och vid det här laget en erfaren spökjaktsmedlem. Vi är tvungna att gå ifrån, alltså. Alla beter sig så jävla konstigt. Andreas, ett av Sveriges mest erkända medium. Jag hör hur någon andas här inne. Det var någonting. Hallå, är någon här? Spökjägarduon Laxton, bestående av bröderna Tony och Niklas. Jag vill ha den. Ett av Sveriges främsta paranormala utredningsteam. Nu! Utslag! Utslag! Tillsammans kommer teamet utreda 6 påstått hemsökta platser i Sverige. Det är ett barn. Jag försöker ta din hand, Jocke. Men driver ni eller? För att ta reda på vad som är myt och vad som är sanning. Åh jävlar, det är jättemycket blod. Det känns som ett jävla tryck över näsan. Frågan är om de efter den här resan någonsin kommer att bli sig själva igen. Vad händer? Ja, det gör så ont i huvudet så jag mår illa. Så... Du beter dig inte som dig själv just. Jag vågar inte ens titta, jag trodde du skulle dö. Så. Det vore ju mest rimligt om vi efter förra säsongen skulle ta det lite lugnare den här gången. Nej, vi har bara skrapat på ytan, Jonna. Visa att du vågar ta stryptag, ditt fega jävla kräk. Men jag vill ha mer. Shit! Vad ett skratt! Jag vill ha större bevis. Vill du att jag ska dö? Varför ställer du såna frågor? Det är dummaste frågan du kan ställa. Jag vill bli strypt. Oh my god, vad hände? Jag vill uppleva något som är helt sjukt som bara inte kan snackas bort. Vad händer? Vill ni se mer klipp från Spökjakt? Prenumerera och klicka här. Eller om ni vill se hela avsnitt på Dplay, klicka då här.